välkomna vi har Peter upp som ska prata om att komma hem. Kan vi göra någonting åt den här? Ja, eller bara åt det. Okej. Tack. Tack så mycket. Hej, mina vänner. Vad bra att ni sitter där. Den här sången, när man sjunger den, det väcker väldigt mycket minnen till liv. Jag kommer ihåg när jag kom första gången till Amerika. Alltså, inte första gången, men jag kom i kyrkan. Till Belvedere. Så just den kvällen samlades vi på den där, det kommer ihåg The Rock, som finns på gräsmattan där mitt i Belvedere. Och då var någon sorts massa medlemmar, unga medlemmar, alla var ju unga på den tiden. De hade varit och gjort olika saker runt hela Amerika. Då samlades just den kvällen. Och då samlades just vid den här Rock. Och då sjöng man den här. Och det var så enorm stämning. Ungefär som Chandra upplevde i Chongqing kanske i drömmen. Så att när jag hör den här sången så känner jag mig mycket rörd. Visst, en fantastisk sång. Ja, Torsik och jag, vi ska ju flytta till Skåne. Som ni vet. Så fort vi får det här förbaskade huset sålt. Och då kanske man undrar, och vi har undrat, vad ska vi göra där? Egentligen. Man kan säga, vad ska vi göra där? Eller vad ska vi göra där? Vad ska vi göra där? Liksom, man kan ju ställa frågan på olika sätt. Så har jag tänkt igenom det. Och så tänkte jag att vi, vad är det vi vill ha gjort? Vad är det vi vill ge till den där dryga miljonen skåningar? Man ser ju redan där, så att det är ju redan på gång. Och för ett tag sedan så himlen bad mig att skriva ner det här. Det hände där förut när någon som river bort. Det börjar den här rad med kinesiska tecken. Det är tecknena för Chon Il Guk. Men det är lite längre namn. Fullständiga namnet. Och då, ja, man kan översätta det lite löst med kosmiska fridens rike. Det tyckte jag lät lite lagom mystiskt. Men det står i manifestet för människans gudomliga rättigheter. Vi pratar om mänskliga rättigheter. Men jag tyckte du skulle betona att det är från Gud det här. Det är det vi vill föra till Skåne, för att föra ut Guds vilja till skåningarna. Och till att börja med så står det här mottot som Tromama gav för de här 7 åren. Låt oss skapa ett kärleksfullt samhälle genom att använda hjärtats logik i likhet med vår skapare, den himmelske föräldern. Så det är huvudpunkten i kort som vi vill tala om för skåningarna. Och så här står det vidare. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord samt människan till sin avbild, till man och kvinna. Män och kvinnor är därför försedda med vissa oförytterliga rättigheter. Och till dem hör liv, frihet och strävan efter lycka. Och det där första meningen, den är hämtad från Toran, Moseboken. Det andra är ju hämtad från amerikanska självständighetsförklaringen. Så där har vi det hela i ett nöt. I begynnelsen, det är ju Gud som startar.
Och det kan man lära sig från tåran. Tåran är ju början till all, ska vi säga, mänsklig, förklarar människans utveckling. Så det är ju, det är någonting som alla borde ta till sig. Sen rent praktiskt så var det när USA bildades, det var ju då liksom den kristna traditionen fick ett substantiellt plats på jorden. Naturligtvis så försökte man redan innan Karl den store så där, men det blev inte så lyckat. Det höll inte riktigt. Man försökte i Europa så där, men det var alltid så mycket korruption, så mycket inre stridigheter. Men USA blev liksom den fasta punkt där Guds arbete kunde få ordentligt fotfäste. Då kunde slutstriden stå. Gud byggde upp Amerika så starkt så att den kunde slå ner Guds fiender. Och de blev ju väldigt USA fick ju verkligen utmaningar i de första två världskrigen och sen i det kalla kriget. Men de klarade av det där. Så till slut stod Guds folk som segrare. Och det var ju väldigt viktigt. Annars så fanns det inte hopp om det. Då kunde ju inte Gud sända Messias. För det ska vara den utlösande faktorn för Guds rike. Så vi, var och en av oss ska ju vara utlösande faktorer för att Guds rike skapas på jorden. Och vi måste ha den där. Vi har en vision. Men vi måste också praktiskt genomföra det. Och sen fortsätter det här. Hur ska dessa rättigheter förverkligas? För det första ska varje individ växa till mognad, finna sitt sanna jag och därmed bli ett med Gud som är inom var och en av oss. Det kan alla hålla med. För det andra ska hon och han finna en kärleksfull relation i ett av himlen välsignat äktenskap och därpå följande föräldraskap och för framtida generationer. Det är ju andra välsignelsen. För det tredje ska han och hon leva ett offentligt liv, bevara den himmelska blodslinjen och inte trampa på någons hjärta eller missbruka offentliga medel eller förtroende. Ni minns far sa att det är tre bud som man ska hålla. Trampa inte på någons hjärta. Smutsa inte ner blodslinjen. Och missbruka inte offentliga medel. Om man håller de tre. Alla människor gör det. Speciellt de som är i maktställning. I så fall kan vi skapa en fantastisk värld av fred och allmänt välstånd. Men det där uppföljs ju inte. Många människor har inga samvete alls att trampa, förolämpa, döda andra människor. Så att det där återstår att göra. Många håller inte på äktenskap eller de är otrogna, de gör en massa saker. Och det tredje, som inte minst just nu har väl kommit upp i Sverige, det här missbruket av offentliga medel, det här Swedbank och Finansinspektionen liksom, och ingenting händer förrän Amerika får nys på det. Då plötsligt inser ju sig, oj, vi måste göra någonting. Det här går ju inte. Eftersom Amerika har ju inte bara en militär makt att slå ner Guds fiende. De har också finansiell makt. Det var någon bank i Baltikum som ni hörde. Som var så användes för penningtvätt. Då sa amerikanska myndigheterna bara, ni får inte handla med dollar. Samma dag följde banken ihop och gick i konkurs. Därför att 80% av alla finansiella handlingar sker ju genom dollar. Får man inte göra det, en bank kan ju inte existera, det är helt meningslöst. Så med det hotet så är naturligtvis svenska myndigheter, nu måste de gräva. Hittills har journalisterna riktat in sig mot Swedbank. Men nästa fråga, Finansinspektionen, varför gjorde inte de någonting? Och jag såg, och ni såg också säkert, både statsministern Stefan Löfven och han som är ekonomi- eller finansminister, inte finansminister, men vad det heter, Per Bolund. De var genuint arga. De var emotionellt alltså engagerade. Att så här ska det inte gå till. Det är ett hot mot Sveriges ställning. Så det här, det händer saker. Ni kan fråga vad det här med Skåne gör. Jo.
Det kan också, ja precis, Skånska banken är inte 100% säker, det har svårt att tro att. De håller ju varandra om ryggen, alla de här uppe i där. Så att det här är viktigt. Så vad är det vi vill göra? Jo, vi måste ju liksom skapa en förnyelse, en andlig förnyelse av Sverige. Rycka upp myndigheter och institutioner och göra att de tar till sig fars budskap. Först ta till sig och fram genomföra det. Och hur gör man det? Ja, först måste ju vi genomföra det i vårt liv. Om man bara det har alla ord har sagts. Alla ideal, de finns redan i Toran. Man kan gå tillbaka till Mose, det står det punkt för punkt. Inget nytt. Men att genomföra det, ja, det är inte lätt. Det är en ständig kamp som pågår inom oss själva först och främst. Det är därför det välsignelsen, första välsignelsen handlar om vem är jag? Så det är det Torsjö har ställt oss. Vilka är vi egentligen? Vad ska vi till Skåne göra? Har vi någonting att ge där? Så vi har ju funderat och diskuterat med varandra. För att det här är ju sista chansen, ungefär som Peter sa, när man första generationen börjar bli gammal. Det är ju sista chansen att göra någonting innan vi lämnar den här världen. Så man tar vara på den här tiden. Vi vet inte hur många år vi har kvar. Nu lever vi, kan fortfarande. Men hur vet hur länge det är på? Så det måste vi göra. Och jag kan inte låta bli att dra in hela providentiella historien här. För att det är liksom hur vi tänker. Som sagt, allt utgår från Toran. Det är väldigt viktigt att vi kan vara överens om det. För då kan vi lätt, inte så svårt att inkludera judendom, kristendom, även islam. För alla börjar ju där. Vi ser att det är det väsentliga. Men det har ju vidareutvecklats under historien. Vi har ju Jesus bergspredikan. Det bygger ju på Toran. Och han konkretiserade det. Och det i sin tur har inspirerat kristna människor att försöka förverkliga Guds rike på jorden. Så det finns ju en rak linje så att säga från Toran till Jesu liv och predikan, Amerikas självständighetsförklaring. På den bygger Atlantdeklarationen som sen gav upphov till FN och FNs deklaration om mänskliga rättigheter. Allting bygger på varandra. Och sen är det intressant, man talar om rättigheter. Men det är lite, då missar man en punkt egentligen. Därför att människor är inte medlemmar i FN, Förenta Nationerna. Det är stater som är medlem. Så det är egentligen inte, poängen är inte mänskliga rättigheter. Utan staternas skyldigheter att följa de här rekommendationerna. Att inte förtrycka människor. Att inte och inte. Det är inte poängen. Och av det lär oss. Vi ska inte betona. Vad har jag för rättigheter som enskilda människor? Vad har jag för rättigheter som är elev? Det är inte poängen. Poängen. Vad har skolan för skyldigheter gentemot eleverna? Utan eleven ska tänka. Vad har jag för skyldigheter mot mina kamrater? Mot läraren och så vidare. Så genom att i vårt sammanhang betona för mycket rättigheter så missar man den andra sidan. I praktiken kan man säga det är samma sak. Men det är väldigt viktigt att ha den inställningen. Och den finns inte. Det är ett förbaskat mycket tjafs om rättigheter. Men mycket viktigare är vad har jag för skyldigheter? Och i och med att debatten är sned där så har det skapat alla de här problemen. Som har att göra med relationen mellan människor. Jag kräver mina rättigheter. Ja, så länge jag gör det så kommer jag vara ett problem för andra människor. Istället om jag betonar vad är mina skyldigheter gentemot mina medmänniskor. Om det är ledstjärnan. Om det är det som allting handlar om. Då kommer saker och ting att vändas.
Så det är sådana saker vi vill, när vi är i Skåne, vi kontaktar skolor och lärare och så vidare. Vi kommer ju att möta en massa människor. Vi kommer ju aktivt försöka umgås med folk. Försöka vara sociala och trevliga. Men liksom, ska vi göra bara det för att ha trevligt och dricka kaffe? Nej, vi ska hela tiden försöka förmedla någonting. Vad vill Gud med vår existens? Så det är liksom det som, det är därför vi åker till skolan. För att Gud vill det. Och vi vill göra Guds vilja. Och det tycker jag, det är inte dåligt. Och om nu som vi pratar om, vi går som individ, så måste vi bli bättre människor. På det sättet kan vi skapa bättre familjer och till slut ett bättre samhälle. Det är det vi vill. Och vi sa att tåran är viktigt. Vad börjar tåran med? Ja, först förklarar att Gud skapar världen. Okej, då vet vi det. Sen pratar jag om människan och syndafallet. Så det är någonting som vi måste fundera på och betona för folk. Och då vet vi att syndafallet gick ju igenom, för att först ärkeängelfiguren förförde den unga kvinnan i steget. Sen var det ju kvinnan och mannen, deras förhållande. Och tredje var att genom den här processen så tog ju ärkeängelfiguren makten över världen. Så hur ska man återställa det? Jo, det är det historiens utveckling till att vi har en global konflikt. Så sovjetkommunismens fall var tecknet på att resultatet av syndafallet, ursprungliga människans svek, när de inte uppfyllde sina skyldigheter, så kastades världen in i det här. Men i och med sovjetkommunismens fall, då hade man nått en global nivå, men på en global nivå så lyckades mänskligheten besegra. Nästa steg i förhållandet mellan man och kvinna, ja, det är ju välsignelsen som ska reda ut det. Gud ska komma in i förhållandet mellan man och hustru. Och tredje steget som går tillbaka, det var ju från att Eva äkning. Och det är det där hashtag MeToo. För det här är ju, har ju penetrerat hela samhället. Det är ju genomgående. Sen begynnelsen upp till nu. Först nu så börjar det verkligen. Många människor har ju strävat och försökt att råda bot på det. Men nu sker det på ett globalt plan. Och vi ser utvecklingen i Sverige, hur steg för steg. Hur det rensas upp. Snart så ärkeänglarna vågar inte säga ett skvatt. För de blir direkt nedslagna, så att säga. Det är återupprättelse. Ja. Sovjetkommunismens fall. Det är återupprättelse. Då är Guds rike på väg. Välsignelse som nu sprids över hela världen. Snart kommer alla att springa benen av sig för att ta emot välsignelsen. Och hashtag MeToo. Det är återupprättelse. Så det är sådana saker vi måste vara utlösande i. Och det är vår ambition när vi kommer till Skåne. Och vad ligger i botten? Ja, Hans förra söndagen, han har ju det här sin etiska grundlägg med RT, kommer ni ihåg det? Ärlighet, givmildhet, renhet och trohet. Minnet sviktar ibland, så därför så tänkte jag att jag måste ha en minnesvers. Och då kommer jag tänka på att vita hägrar finns i Champion Lake, men det finns också Ringsjön i Skåne. Så det att Ringsjön är ju Sveriges champion, kan man säga på det sättet. Från hägersynpunkt. Nu finns det en häger som heter Egretthäger. Och då tänker jag, ärlighet, givmildhet, renhet, man sa att erkänna, empati, det är bra också, medkänsla, och så trohet. Men egress är som är två T, så då la jag till tacksamhet också. Så att det är en bra ledstjärna, tycker jag, att lära ut egress. Det är som en personlig etisk lära.
Och sen man går vidare då. Det här är ju personligt så att säga. Och möjligtvis relationerna blir förbättrade i en familj. Om man verkligen når upp det här. Det får man ju checka varje dag. Det är rätt intressant faktiskt. Man kommer att säga, ja men det där var inte riktigt ärligt. Det där var ju bara för att lugna ner stämningen. Och så vidare som Peter var inne på. Hur viktigt det är att vara ärlig. Det skapar en helt annan atmosfär än det ständiga. Så att sådana saker är väldigt viktiga. Men i samhället i stort då? Nu är det, jag vet inte om ni vet om det, men svenska staten har en värdegrund. Vi kan googla på det, statens värdegrund. De har vissa 6 punkter som en statstjänsteman eller de anställda i offentliga sektorn ska leva upp till. Och det är 6 punkter, precis som Egrett så är det 6 punkter. Det finns vissa paralleller. Det första är objektivitet. Man ska alltså behandla allting objektivt, inte blanda in sina egna intressen. Man ska vara ärlig, kan man säga. På den punkten. Sen en annan punkt är demokrati. Alltså alla ska vara delaktiga. Alla ska med. Och det är det som ska avgöra. Demokratiska värderingar ska vara ledstjärnan i allt vad staten gör. Det ska hänsyn till folket alltså. Inte till statens bästa utan till folkets bästa. Och därför att det är folket som ska bestämma statens uppgifter. Det här är alltså det är svenska staten som har bestämt det här. Satt de här gränserna. Det är en etiska principer för svenska staten. Nästa är legalitet. Allting ska ske enligt lag. Svenska staten får inte själv av olika intressen bryta mot den lagar som den demokratiska församlingen riksdagen har bestämt. Sen är det fri åsiktsbildning. Staten får inte förhindra att åsikter sprids. Allt det här ligger delvis är hämtat från grundlagen med pressfrihet och så vidare. Men de här är mera praktiska, direkta. Och det finns utgivet sen där man kommenterar det här. Vad här innebär det här i praktiken. Det var rätt roligt läsning faktiskt. För de kommer liksom frågor som en statstjänsteman kan ställa sig. Till exempel, vad är ledningen hittar på nu för dumheter? Men det kommer ju nya. Så när man upplever att ens chef eller ledningsgruppen för vad det nu är för institution, om de hittar på några konstigheter, hur reagerar man då liksom? Ja, då finns det liksom, man ska diskutera med medarbetarna och man ska fråga chefen, vad är det här för dumheter? Det här stämmer ju, det här kan man inte göra. Så vidare. Så det är väldigt intressant hur de, det är som en handbok för statstjänsteman. Vad fascinerande, jag visste inte att man verkligen gick in med så stort allvar för att rensa staten från konstigheter. Utan att göra en pålitlig ämbetsmannakår. Att man verkligen jobbar med det här. Och sen är det respekt för alla människor. Det är att man ska lyssna på alla människor med samma allvar. Och sen slutligen effektivitet och service. Det ska genomsyra statens sätt att behandla frågor. Man ska sträva att vara effektiv och ge service. Det här låter ju liksom så självklart. Men det är väldigt viktigt att det sätts ner på pränt. För då kan, och det är hela poängen säger jag, statstjänstemän, de som jobbar i offentliga sektorn, de kan säga då till chefen, vad är det här för dumheter? Det står ju att vi ska vara objektiva till exempel. Men nu säger du att vi ska döma den där och så vidare. Så det är väldigt viktigt att ha etiska principer i statens tjänst. Vi ska ju bygga Shonelegook. Alltså en stat där alla människor utan undantag kan leva i fred och i allmänt välstånd. Det är det strävan vi har. Och då,
Hur gör vi det? Ja, etiska principer som vi själva följer, men också som vi till att staten, samhället följer. Så det här är frågor som nästan ingen pratar om. Utan det är vår uppgift att föra upp det här till ytan. Och det finns mycket som är fel i samhället som folk tycker om att kritisera. Men vad gör man åt det då? Och efter vilka, vad ska man ha för ledstjärna så att säga när man gör förändringarna? Och det är ju sådana saker vi vill, vår ambition i Skåne. Att gradvis ha kontakt med lärare inom skolor och utbildning, det är väldigt viktigt. Och kunna lyfta upp de här frågorna, inspirera lärare. De diskuterar säkert det. Men vi vill ju ha en Gud i det hela. Det är Guds rike vi ska bygga, inte de människorike. Så att få in den diskussion som pågår, att stoppa in så att säga en inspiration från himlen. Och därför är religiösa institutioner därför är väldigt viktiga i samhället. I ett sekulärerat samhälle som vi nu har, så har det liksom hamnat på sidan. Om det görs en statlig utredning så reflekterar man inte. Hur passar det här in med det budskap som vi finner i Toran eller i Jesus bergspredikan? Man har klippt bort dem där. Det var normalt förr. Därför att alla var skolade i det. Det var söndagsskolan, sen var det utbildningen i skolan. Det var morgonbön och så vidare. Det var så naturligt så att det fanns hos alla människor. Men när man tog bort det så skapar man ju liksom ett öppet fält där marxism och andra konstiga idéer har sipprat in. Och man har glömt det här perspektivet. Men det är vår uppgift att föra Gud tillbaka i samhället, i skolorna, i all verksamhet, i ekonomi och finansvärlden och så vidare. Nu är de själviska, det är bara girighet, de har ingen... Jag vet inte om ni såg i morse i Expressen, de hade intervjuat den här Leif G.W. Persson som väl alla känner till. Vad han tyckte om den här liberala riksdagsledamoten. Så sa han, det är så avskyvärt exempel på bara ha själviskheten och egennyttan som ledstjärna. Ni vet hon som, hon har ju tagit ut... bostadsbidrag för sin mans lägenhet som alltså hyr från sin man. Då har han fått 500 000 som riksdagen hade betalt. Det är naturligtvis inte meningen. Och sen när Liberalpartiet sa, ja men du kan inte fortsätta så här. Det här är ju då till exempel. Ja då lämnar hon partiet, men hon lämnar inte sin riksdagsplats. Därför, om hon sitter kvar hela vägen så kommer hon få en väldigt fet pension från riksdagen. Alltså egennyttan, själviskheten, det tycks vara den enda ledstjärnan hon har i sitt liv. Det var vad Leif G.W. Persson. Och ju mer det diskuteras det här, just den här girigheten hos makthavarna, att det kommer upp och utpekas, det är att liksom just föra fram vad är det som folk gör fel, baserat naturligtvis på övertygelsen att så ska man inte leva. Det är en av dödssynderna, girigheten. Så nu kommer det här kristna budskapet från Toran. Det kommer ju mer och mer upp. Därför att folks samvete reagerar mot det här. Och vi ser liksom hur den offentliga debatten, hur den går mera, stöder mera den här typen av värderingar. Och det är vår uppgift, lokalt naturligtvis, att medverka i det här. Naturligtvis kan man fråga sig, det spelar ingen roll vad vi gör, det sker ju i alla fall. Gud har redan så. Men dels kan vi stötta det här, dels så, vad ska vi annars göra? Jag menar, vi kan inte bara sitta där, då kan man ju försöka hjälpa till och puffa på där. Men det är omotståndligt. I och med att sanna föräldrar redan har liksom lagt grunden för Johnny Gott. Det gjorde det för 6 år sedan. Så det går inte att stoppa. Så det är för sent nu att stoppa, det är verkligen sant. Men vill vi vara med och hjälpa till? Eller vill vi vara åskådare?
Och då kände Torsk och jag, vi åker till Skåne och gör någonting. Varför just Skåne då? Ja, det är därför att Sigge är där, min syster är där. Det finns en grund för att träba. Jag trodde aldrig att jag skulle flytta till Skåne. Men nu hamnar man där. Men man vet inte var Kanans land ligger för just vår familj. Jag trodde att det låg norr, men det visade att det ligger i Skåne. Ja, men ja, det var någonting så som vi funderade på. Så, tack för att ni har lyssnat. Tack så mycket, Peter. Vi ska försöka stötta er i detta. Tack så mycket. Vi avslutar med att jag har en dröm. Tycker det är inspirerande att Peter aldrig slutar drömma utan går för sina drömmar och inte är rädd för att bryta upp och börja nytt.
avslutar vi. Tack så hemskt mycket till John Peter. Tack för alla som har kommit. Vi vill även tacka familjen Yamashita som fikat idag.